Hej och välkommen till geovloggen. Vi kom åkande på den skånska landsbygden och så fick vi se något intressant. Ett ödehus. Så vi tänkte att vi skulle titta lite närmare på det. Se vad vi hittar för spännande i det här huset. Så följ med in. Grinden står öppen. Välkommen in. Det finns två hus, något uthus här. Jag ser dasset där vi ska titta där ute närmare där och sen är det ett stort hus här. Men vi går in här först. En inomhuspool. Ser ut som det här kan rasa ihop när som helst. Väldigt blött och fuktigt. Snyggt kakel. Snöskiffern och krattan står redo ifall man vill snygga upp det. Vi går ut och kollar lite. Där borta har vi någon lekstuga. Dit kan vi gå. Hej hej! Välkomna in! Någon har samlat ihop ved här. Undrar vad de ska det till. Det var en lekstuga med ved. Eller snarare trästockar. Vi tar och tittar på det här sista huset. Uthuset. De har glömt sina byxor. Hallå? Kylskåp. Det var inget där. Här står det en massa knutar och linor till fiske. Vi går ut. Här uppe är det en vind, men det tänker jag inte gå. För det där taket som var där inne det kan ju ramla ihop när som helst. Vi ska ta en titt på dasset. Det är ju alltid kul. Skitkul! Ja men hallå, låt mig skita i fred och kolla för nya andra kanske. Gå! Inte får man skita i fred än sitt ödehus. Det är alltid kul med sådana här övergivna ställen. Jag får tacka så mycket för att du tittade. Vi ska åka vidare nu och se om vi hittar några mer intressanta platser. Och gillar du sådana här platser så finns det fler videos. Klicka till exempel på den här nere i hörnet. Det är ett intressant övergivningsställe. Ha det gott, hej då!